I 10 års tid var Leif Loket Olsson programledare för TV4s Bingolotto. Och han gjorde succé, varje sändning lockade miljonpublik. Men i samband med programmets jubileum så hoppade han av. Beslutet har han berättat mer om för Aftonbladet. Jag var trött på det. Jag hoppade av när vi skulle göra jubileumsprogrammet inför millennieskiftet. Jag tyckte det var lagom att bryta där, har Leif sagt till tidningen. Sedan avhoppet har han synts i Bingolotto-studion igen vid ett antal tillfällen, senast i samband med programmets 30-årsfirande. Inför firandet visade nuvarande programledaren Stefan Odelberg upp sitt möte med Olsson på sociala medier. Att som programledare för Bingolotto nu få intervjua legenden och programledaren Leif Loket Olsson om Bingolottos födelse är såklart en riktigt kul och minnesvärd händelse. Dessutom gjorde vi intervjun på samma plats där studion låg i begynnelsen, skrev han i ett inlägg. Idag är Leif 81 år och lever ett lugnt liv som pensionär. I en ny intervju med Svensk Dam berättar han om sin stora hobby nu för tiden, nämligen trav. Jag är ju pensionär, jag är 81 år i år så jag tar det lugnt och går på lite trav och grejer. Annars så gör jag ingenting. Leif berättar att han inte blir igenkänd längre lika ofta på stan, något han trivs med, någon comeback i Bingolotto är han inte intresserad av. Nej, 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 nej. Jag är för gammal nu vet du, säger han till tidningen. I intervjun förklarar Leif att hans hälsa inte är så som den en gång varit och att han tar en dag i sänder. Jag mår inte bra, jag är 81 år så då mår man som man ska. Jag kan inte säga att jag är färdig att dö men jag kan inte säga att jag mår bra. Det är rent allmänt att man är för gammal helt enkelt, kan inte vara med på allting,